viktigt uppdrag för oss på Riksteatern, det är ju att se till att det blir en kontinuitet lokalt hos publiken. Så, hej och välkomna igen till Hallå där. Och den här gången har jag den stora äran att ha med mig Mia Larsson som är danschef för Riksteatern. För den oinvigde, vad innebär det? Vill du presentera dig själv lite grann och berätta, vad gör en danschef på Riksteatern? Oj, i dessa tider så tenderar man ju gärna att vara lite filosofisk. Just nu så i dessa tider så befinner jag mig ganska ofta på exakt den här platsen där du ser mig just nu. Och så har jag väldigt mycket möten. Jag har den stora äran att vara danschef på Riksteatern. Och det är jag sedan 2015. Och det är ett alldeles nytt, eller vad då, en alldeles ny funktion på Riksteatern. Vi fick riktlinjer från Kulturdepartementet, regeringen, om att man ville att Riksteatern skulle ta ett större ansvar för dansen och danskonsten i Sverige. Och då valde Magnus Aspegren, som var nytillträdd vd på Riksteatern, att organisera oss i en teater- och en dansavdelning. Och då blev jag chef för den. Och dansavdelningen består av två enheter, som man kan säga. Det är Kullberg, som ju är ett samtida danskompani som har en lång historia och har varit en del av Riksteatern sedan 67. Och sen så har vi byggt upp en parallell verksamhet som då framför allt jobbar och samverkar och samarbetar med de fria koreograferna och dansarna som är baserade i Sverige, med turné i Sverige. Mm. I skillnad som Kullberg, som då har en fast ensemble, en egen konstnärlig ledning och arbetar då med ett kompani, en ensemble och en fast ensemble. Mm. Och har då både ett uppdrag i Sverige och internationellt. Just det. Jag tänker att många kommer väl i kontakt med kanske inte från Stockholm, men ut i landet, kommer i kontakt med Riksteaterföreningarna. Men jag tänker, så vi kan återkomma till dem lite grann, men det man skulle kunna säga då är att din avdelning eller den delen, att ni är producenter utav dans, alltså så här, anlitar koreografer och dansare och gör produktioner. Har jag förstått det rätt då? Ja, spännande. I vårt uppdrag så står det att vi ska sprida danskonsten och att vi ska ge koreografer och dansare utrymme att utveckla sin konst. Och sprida danskonsten är ju då, tänker jag, en del av Riksteatern utifrån precis det här som du säger, att Riksteatern är ju verksamma lokalt, regionalt och nationellt. Och jag jobbar då med den nationella verksamheten och har då ansvaret och uppdraget att jobba just med dansen och produktionen av den. Men Riksteatern är ju då en organisation av cirka 200 riksteaterföreningar som ju är arrangörer. Och det är ju de som sen ser till att det blir en spridning. Därför att det är de som då arrangerar och presenterar de föreställningar som vi producerar. Just det. Så att, nej, jag är inte i sak arrangör, men jag samverkar och arbetar på uppdrag utifrån att Riksteaterföreningarna är då ju det är ju folkrörelsen i Riksteatern. Just det. Som är den. Men för jag tänker att Kullberg är ju kända för Dansens hus. De besöker oss regelbundet och härligt att ha dem hos oss. Och sen så tänker jag, nu har jag gått bort namnet på den här dancehall-föreställningen. För det var ju mer en riksteaterföreställning. Vad var det den här området? Mellan. Ja, just det. Fantastisk. Härlig stämning i våran stora scen. Och det är ju en riksteaterproduktion.
som sen då går på turné, om jag förstår det rätt, ut på, hos era arrangörer. Precis. Det var då Unruly, som ju gruppen heter, och det var Imenella Mohammed och Rut Ros som var koreografer. Och det var ju fantastiskt när vi var hos er, för det var väl fullsatt, och jag tror att vi hade både ett genrep och premiären hos er. Och det var ju lite så här, hur kommer vi klara med att både få folk till genrepet och till premiären, men det visade sig att det var ju inga problem. Så kommer jag ihåg också en fantastisk premiärfest som vi hade i Korén. De bygger väldigt mycket på den communityn och det sammanhang som Unruly har byggt upp i så otroligt många år. Men det var så fint att, att de också då tog del av den här premiärfesten. Men jag tänker att det är väl det som är på det sättet som de produktioner som vi då gör via Riksteatern, de är ju då i antingen kan det vara en beställning, att jag helt enkelt frågar en koreograf, vill du göra ett verk för Riksteatern, och pratar då om sammanhanget och vilka scener eller vilken publik. Och så pratar man ihop sig om vilken idé som skulle fungera bäst. Men det kan också vara att det är en produktion som jag har sett och som jag tänker, åh, den här produktionen borde fler få se. För det är ju det som alla vi som jobbar med dans, ett viktigt uppdrag för oss på Riksteatern, det är ju att se till att det blir en kontinuitet lokalt hos publiken, att de får möta dans ofta och kontinuerligt. Och det är ju också ett uppdrag att de enskilda koreografernas verk får leva under en längre tid. Så det tänker jag också är viktigt, att det är både de här beställningsverken, att få göra något nytt utifrån det här sammanhanget och få producera med de muskler som Riksteatern som institution har, men också att de föreställningar som har gjorts, som har investerats så otroligt mycket tid i och som kanske då har fått spela några gånger, antingen på Dansens hus eller på någon annan scen i Sverige, att vi då har möjlighet att se till att den får möta fler personer och på andra ställen. Just det. För då köper ni den produktionen och sen så lägger du ut den på turné. Ja. Det är spännande det här med hur många led det finns det är inte bara det som syns på scenen, vilket inte är bara, men också att det finns en organisation som kanske inte så många känner till bakom också. Nej. Det här med pandemi då, vill jag på att säga, kanske inte. Ja, du. Den är vi ju alla drabbade av på olika sätt. För oss på Riksteatern så var det viktigt för oss väldigt länge. Alltså ett var ju att följa Folkhälsomyndigheten och andra myndigheters rekommendationer eller instruktioner. Och det följde vi ju hela tiden. Och när det då blev 500 personer, då fick vi förhålla oss till det. Och sen kom ju det här med 50 personer och hur skulle man kunna förhålla sig till det. Men det som vi också märkte, och det är ju det att den lokala föreningen, arrangören, Riksteaterföreningen, är ju oerhört beroende av sina biljettintäkter. Precis som ett Dansens hus eller vilken annan scen, att det är en viktig del. Men det är de flesta riksteaterföreningar är ju, alla är ju ideella och många arbetar ju helt ideellt. Så det finns liksom ingen, marginal för dem att arbeta i med ekonomiskt. Och det gjorde ju att de märkte ju att det inte kom någon publik. Och det blev också så, tror jag, för en del lokala föreningar att de kanske plötsligt var på deras kommunal, på deras ort, den enda organisationen som försökte hålla i och fortsätta jobba som vanligt. Det kan ju bli ganska svårt. Det blir liksom en speciell situation för dem. Så då tog vår styrelse beslutet att vi skulle ställa in alla vårens turnéer. All turnéverksamhet. Och det var då mycket med tanke på de lokala föreningarnas
situation. Och sen naturligtvis att vi heller, utifrån att vi reser och då skulle kunna vara eventuella smittspridare från olika geografiska platser. Ja. Och det är ju också så konstaterat att Stockholm, det är ju här det också har funnits flest smittade och flest fall som har blivit svårt sjuka. Så att det var liksom de två orsakerna. Mm. Och det känns som att det var ett väldigt tråkigt beslut. Men det var ett beslut som vi behövde ta. Och det har gjort att vi har, hur man då förhåller sig till det, så blir det ju att några produktioner har vi ju då lagt ner. Några produktioner har vi försökt göra inspelningar av som man sen nu kan se på Riksteatern Play. Vilket är roligt att man har möjlighet att se föreställningar som annars skulle ha varit på repertoaren här och nu. På dansenheten så har vi en huskoreograf, Tove Salin. Och hon har jobbat med 6 artister kring en produktion som heter Närheten. Och vi ställde in all turnéverksamhet 1 vecka innan vi skulle ha premiär i Slite på Gotland. Så det var liksom det där när man inte får komma till premiär. Men där håller vi nu på med något spännande. Tove tillsammans med de dansarna och musiken, kompositören, håller nu på att göra någonting som vi kallar för närheten på distans. Som kommer dyka upp så småningom. Det är en produktion som också byggde på att fantastisk idé. Det här att vi frågade då. Tove frågade då teaterföreningarna, vilken är den vackraste lokalen på er ort? Mm-hmm. Och sen, så det skulle skifta oerhört i vilka lokaler vi skulle vara. Det skulle kunna vara en bygdegård likväl som domkyrkan i Lund. Ganska olika platser. All right. Och dansarna hade då jobbat med att vi som publik fick liksom vara en del av föreställningen och vara inne i koreografin. Mm. Och bland annat så när vi skulle beskriva det här så beskrev vi det som smittsam koreografi till exempel. Vilket fick en helt annan betydelse. Ja. Så att min förhoppning är att när artisterna kan igen och när arrangörerna kan igen och när publiken är redo så ska vi försöka få upp den på scen. För den vill jag inte att publiken ska få missa. Nej, verkligen inte. Det låter jättespännande med liksom site-specific dansföreställningar. Mm. Jag tänker att det måste... Jag hade velat se flera, men liksom så här, just för att man ser dem på de olika platserna måste vara en skärpa dansare, höll jag på att säga. Men att spacea in den miljön, oavsett om man då hamnar i den här bygdegården eller domkyrkan. Men det som har varit viktigt för oss hela tiden, vi är en stor institution, vi anställer många frilansande. Den ensemble som vi har är ju Kullberg. Men i övrigt arbetar vi ju med frilansande koreografer och dansare och många tekniker och så. Och det var ju viktigt när vi ställde in turnéverksamheten att det var helt självklart att de naturligtvis skulle få sina löner eller sina ersättningar. Och det känns också oerhört viktigt att vi som institution nu jobbar för att så fort man släpper på det som nu gäller, att vi kan liksom ut och turnera igen. Så att vi planerar och att vi kommer ha en höst full med föreställningar och turnéer. Och hoppas jag verkligen på det. Mm. Ja, men det blir också så tydligt, tänker jag, på att dans eller scenkonst är ögonblickets konst och att det är så många ögonblick som går förlorade med att inte verken får visas. Absolut, jag som jobbar som digital kommunikatör tycker det är jättespännande med digitaliserade föreställningar och allting sånt där. Men det kan ju aldrig liksom ersätta den närvaron eller bara det här smittsamma koreografin med att uppleva nuet liksom i den salongen. Liksom. Nej. Ja, nej, men det
Vad skönt, eller känns jättebra att få höra att det, föreställningar skjuts på framtiden snarare än att den ställs in. Vi brottas med en liknande problematik med gästspel utifrån och alltså utifrån utanför Sverige och inne i Sverige och hitta liksom nya platser och så. Eller hitta nya tillfällen när vi kan ge dem. Men jag tänker att Dansens hus, Riksteatern, alla vi blir ju, det blir ju superviktigt nu i relation till, jag tänker utifrån precis den här relationen som jag pratade med om arrangörerna ute i landet, teaterföreningarna, som ju är så beroende av biljettintäkterna men naturligtvis av kommunala stöd och regionala stöd och så. Och jag tänker att vi som har en... Ja, det är viktigt att vi kommer igång och ser till att så fort det är möjligt att publiken får möta scenkonst igen och att konstnärerna får arbetstillfällen och att det börjar rulla på. Helt enkelt. Nej, men absolut, visst är det så. Ja, två frågor. Vi börjar med den ena. Många av oss befinner oss i karantän och du var inne på det lite. Men vilken typ av karantänkultur konsumerar du? Jag misstänker att du är en van besökare av då, Riksteatern, eller Riksteatern Play heter den kanalen. Mm. Ja, den öppnar idag. Den lanseras idag. Så det beror på med det här sen. Så att den... Ja, alltså jag har faktiskt tittat en hel del på SVT Play. Och jag har också tittat på några Netflix-serier. Unorthodox bland annat. Mm. Lite har det faktiskt blivit så här för mig, om jag ska vara helt ärlig, att jag sitter framför en skärm hela dagen och har möten och pratar med människor. Så att jag försöker att vara lite utomhus och få lite frisk luft. Har tagit del. Jag tittar väl mer kanske på just sociala medier också utifrån det. Men jag har verkligen en längtan efter att jag tror så här, jag pratade med en person idag lite grann just det där att efter den här tiden nu så får man ju lite se, nu har vi ju fått pröva det digitala. Och vad som kanske fungerar bra och vad som fungerar mindre bra. Vi har lärt oss att mötas på det här sättet och så. Men det gör ju också att man längtar än mer till det här tillfället när vi får vara i samma rum. Ja. Och ja, så det tror jag också. Fort det är okej att vara fler i samma rum. Så tror jag tror också att det kanske kommer ta ett tag innan publiken, det kommer vara några som kommer behöva lite tid på sig innan de sätter sig kanske i ett rum med många andra. Så det kanske tar en liten tid, men jag tror att många är sugna och vill. Det tror jag med, jag hoppas det i alla fall. Jag ser fram emot när vi får möjlighet att presentera danskultur i scen och salong också. Mm. Hur ser framtidsplanerna ut? Är det någonting du vill berätta? Nej men det är ju att jag är glad över att de två produktionerna som åker upp i Riksteatern i höst, som då är Promised Land av Örjan Andersson och Slick av Sofia Södergård, som jag har varit ute med Dansnät Sverige tidigare, att de föreställningarna har ja, över 20 föreställningar på sina turnéer, vilket känns bra att det har blivit långa turnéer och flera föreställningar. Så att jag verkligen längtar till att få se dem och att det kommer göras. Kullberg har två nya produktioner på gång med Deborah Hay och Jefta van Dinter. Jag längtar till att The Listener av Alma Söderberg ska få möta mer människor och publik. Jag tror att vi har på Riksteatern ser det ut så här nu att vi har ju de produktionerna som vi har bestämt för länge sedan som ska ut på turné nu då till hösten. Och sen i oktober har vi någonting som vi kallar för säljstart.
där vi som är konstnärliga ledare på Riksteatern presenterar för alla arrangörer repertoaren för 21-22. Så den känner jag att jag liksom, det är där jag befinner mig nu i det här att arrangörerna ska få möta de här idéerna, möta konstnärerna och ja, jag är nyfiken helt enkelt på vad de kommer säga och reagera och hur det kommer bli. Men jag har stora förhoppningar och jag vet att vi hade ju då, det här går ju som en cykel så. Men det känns som att vi har en spännande repertoar helt enkelt framför oss. Härligt. Det känns också som att, eller jag ser ju också att vi har möjlighet att få till fler föreställningar av de dansproduktioner som vi presenterar, vilket är bra. Ja, och förhoppningsvis tänker jag, alltså så här med det här digitala så kanske också vi i branschen lyckas skapa en nyfikenhet för live-framträdarna, människor som kanske inte har haft kontakt med dans tidigare eller den typen av scenkonst, blir lite nyfikna på och vill se det live också, för där det verkligen får komma till sin rätt. Ja. Nej, men ja. Jag tror inte att det automatiskt behöver ta ut varandra. Har man sett den på Dansens Hus, Digi eller på SVT Play eller var man nu skulle ha sett någonting, så betyder inte det att man inte sen kommer se den live. Det tror inte jag. Jag tror det som jag däremot tänker, det är ju just att göra de här digitala produktionerna. Nu gör vi den här, den är väldigt enkel i sin liksom, teknik och billig teknik och så. Men du finns där och har massa kunskaper och kan hålla i detta. Så jag tänker att och bjuder in så här generöst och trevligt. Så att jag tänker också att det är väl också att de fria konstnärerna som är att kraven på att de ska digitalisera sina produktioner eller så, den kan man inte ha, för att det när man väl ska göra den där produktionen eller överföringen av en föreställning, då kräver det ganska mycket resurser. Så att det är fint att Dramaten, Operan, Riksteatern och vi kan göra det. Men förutsättningarna ser ju väldigt olika ut. Jag vet inte, jag såg Moment gjorde ju något spännande. Just det. Så. Och man kan göra så, men det är inte alla produktioner eller allas estetik som det fungerar på. Och då kan man behöva bra ljud, bra ljussättning och så. För att kunna göra de överföringarna, och då krävs det ju pengar för det. Ja. Nej, Moment, alltså de gjorde ett fantastiskt jobb. Andreas drog ju, eller ja, hela den ensemblen med det. Och det visar ju också, det kan ju funka i deras estetik, men det är ju en skillnad på en avfilmad föreställning och en digitaliserad föreställning. Precis, jag menar, det är fantastiskt att se Eskapist på SVT Play. Och det är en skillnad från att ha sett den i verkligheten. Det kan ju definitivt bli ett komplement till och förhoppningsvis en brygga. Ja. Har jag glömt att fråga något? Nej, men jag tror att det är jätteviktigt, och jag tror också att det är så viktigt utifrån att det konstområdet som vi jobbar med, dans och koreografi, att man säger att infrastrukturen är skör. Jag tänker att det bygger så mycket på det fria fältet, och där bygger det på så mycket, jag vill säga, lösa medel. Men just de här projektansökningarna och som har verksamhetsbidrag, och det är också svårt att veta om de kommer hålla i under en längre tid och så. Så att det blir ju oerhört viktigt att det kommer märkas att om inte det finns möjlighet för koreograferna producera sig och liksom, så kommer det märkas hos oss institutioner, därför att utan ett starkt fritt dansfält så har vi ju ingenting att visa. Nej precis. Ja, vi får se vad framtiden har att erbjuda och hur vi kan stötta branschen. Ja.
Verkligen. Precis. Kanon. Tack så jättemycket för att du tog dig tiden. Och lycka till med lycka till med alla med allt som står på agendan. Ja. Hej då. Hej då. Tack för att jag fick komma.